Kuk. Jag fick hjälp att det var glutenintolerant i veckan. Abow, jag råkar skicka korken åt helvete. Fan, det kan inte dricka för mycket av den som sponsorer, Benne. Det är min brorsas. Abow, vi börjar. Jag börjar komma nu. Jag kommer. Ja, yeah. Det är väl bara höger eller? Det är bara höger. Eller vänster. Vad fan du vill. Det är bara ja. Vet du vad ska jag göra? Vill ni att jag ska göra han arg? Ja eller nej? Nej, bara. Nej, grabbar, vänta. Vota inte. Jag håller window. Det är inte rätt. Jag spelar rakt. Eller så gör vi. Man får sån rökkost om man röker. Rappland. Röker du? Bara crack. Först röker du? Men det är en riktigt dålig bolsterklubb. Hur gammal är du eller fan är? Nej, vänta, jag ska bara ta bort det. Hur gammal jag är? 29? Men nu är du nog så liten Rappland, hallå. Jävla... Ja. Ja, vänta, tror du det var Vacko som... Ja... Är det rätt nära? 28. Ja. Ja, jag hade rätt. Nej, vi kör nu, grabbar. Ja. Jag går bra. Jag kan gå B. Decoys out. Vill alla korta eller laps? Fitt, jag missade, sorry. Jag rutar direkt. Jag tar den. Ja, det är UG. Han kommer ut igen. En är stairs. Det är UG Arbus som dödar flexen. Nej. Jag är ledsen. Jag whiffade ett helt mark på grabb. Jag tänkte UG. Jag tog det först på. Jag kom in igen så. Nej, men jag var tvungen. Right, vem var digen? Jag vet, men jag skulle ta det först. Det är benen min. Du skit. Jag vet, men de hade redan pushat in. Så jag fan var det för. Flashback. Vi rutar direkt. Så vi har en kvar. Ute. Ja, jag dinkar en fisk och kortan. En korta. Eller så vinner jag. Jag bara säger tagga 30. Min 35. Bakom dig. Ligger ner. Så. Bänke tagga 30. Hoppa ut samt. Spinn ut samtidigt. Höger. Det var bra eko. Vill ni köra en till och fullbaja eller vill ni köpa nu? Jag kör en till. Nej då. Jag tänker att jag ska av för mitt. Grabbar, alla steg, alla kom med mig. Lita på mig. Jo, det kommer funka. Så lägger vi molotov där vi sitter. Nej. Kom. Alla går här. Sitt här bara. Nej bro, lyssna på mig. Det kommer funka för någon kommer söka säte. Ja, men jag får en annan. Jag taggar en gång här. Så, backa du. Alltså, ej. Ah, shit, sorry. Det är lugnt. Any sight? Bakom rygg. Jag kan bara hem. Ekofrax. Alltså, fan att jag skulle dö då. Vad fan hände? Jag kunde inte röra mig. Nej, det kanske var för att någon stod för ett huvud. Jag vet, men vad fan är det? Jag ser väl att jag springer. Vad fan skulle du fan ensam? Sa du? Dubbels, du är fan helt ensam. Det var ju han som pekar. Jag skulle nog tycka att du skulle få en grabb tidigare, men det är åt helvete. Jag och Lille, vi hade värst. Nej, det är skitsamma grabbar. Det var förra året du vem har vinnat. Det är smokad wind, jag har ingen kopplande. Det är mitten.
Jag håller pallas just nu. B apps. Mycket mot B. Ute B, ute B. Nice. Ja, överallt. Nice. Men alltså, varför kan inte jag träffa denna skott, man? Det räcker tills vi spelar. Fucking se på den nya spelar alltså. Jag målar i sig. Jag fräsar upp sig på 20, right? Flash. Short, short. Edward. Jag gillar sköt han i magen. Men inget händer. Nej. Det ses det. Vill du köpa eller? Ja. Alltså jag fattar inte. Jag gillar vi är närmare på att vinna ekorunder än vanliga. Det är bara för att liksom man... Men det går dåligt. Jag säger inte att det är något man har så nummer som man tar upp. Ja, exakt. En är skitlag. Ja, men har de blivit utsett eller? Ja. Då kan han. Två döda. Det är skit. Sight. Åh, mannen. Nice. Kom igen nu, grabbar. Vi har detta. Det ser skit, ja. Är team damage? Ja, yeah, jag rantar. Jag tänkte skjuta flexen. Jag bara... Kan jag få dropp? Och jag kommer bara droppa. Droppa en fanlas till... Droppa en fanlas till Timmy. Men du ligger en... Nej, tack. Move it, move it! Nackdelen håller mitten med en AK. De är där framme mitt där, fattar inte hur snabb mitt vad har de? En rutta från B är de när vi kommer. Vänta, sitta. En står i kornet. Åt vänster. Är det min 66 också? Deploying flashbang. Nice. Jag tror inte någon lurka upp effekten. Han är utanför. Abbo! Kommer B. Bomb B. Bomb B. Grön backer, du är ett uppe. Det är färg, kitta. Vad är det i alla fall? Ja, du får avstå lite. Nu springer jag mot dig, fixen. Kommer han short eller kit? Eller kommer han genom corner? Nej, jag tror han kommer kitchen. Ja. Akta rygg bara, för säkerhets skull. Ah, det där är timing alltså, det är my bad, sorry alltså. Alltså jag kan inte spela med CS. Jag vet inte om man har tid alltså. Bomb has been planted. Oj, snabbt, just det. Start your timing med sida. Mm. Det är sin egen spel alltså. Fick du höra man vill hålla kitchen va? Eller? Någonstans lite längre bort. Vänta skit länge sen går för diffuse. En, två... Jävla, du måste... Nu. Ja, du hinner inte. Jävla CS, jag har varit med. Det var det sjukaste.
Det är så att han väntade tills vi vände dem. Jag svär, men han tog att huset runt här wall, liksom. Kunde se när jag vände mig. Ja. Oh. Hey, grabbar, ska vi bara köra en echo och sen bara kör vi flawless? Jag tyckte det. Det är bara digelsnus. Du, men när du snackar så klagar du bara, håll käften och fortsätt till nästa runda. Eller bara, visst, vem fan klagar inte över time? Jag får ha bort i en sekund. Minst två i mitten. De pushar som fan. Jag baitar dem till dig, jag baitar alla. Ja. Ah, nej, sorry, what the fuck, Shiro och Xavier? Han har pushat upp window, va? Han är ute i site, du kan springa. De är överallt. Con, djungel, site, vet jag. Låt dem pusha dig och leta efter dig sen. Ja, det är fyr. För de lär tro att, att du kommer spara ett vapen. Kommer de pusha dig så kanske du kan få en eko för att spara en eko. Ser du, någon springer och leta efter dig. Ja, alltså kolla på den här väggen, tänker vad fan det är för idiot. Mm. Göm dig. Nej. Ey, kan jag få en av mid bara? Ey, jag kan inte ta åt någon peak, eller? Ja, gör det där. Om du dör nu, då är jag att trolla bara hela gamen. Kör på. Vad får du utflexen? These fellas are gonna regret waking up this morning. Var vit eller? Fem mot tre grabbar. Nej, bara spela oss. De har smakat korset. Jag bara flash. Två stycken. Jag tror alla är mitt. Vi har varit i. Alltså. Många mitt. Akta kom. Ja, vi kör typ. En backa. Han backar. Flashbang. Step ups, B ups. Ja, två B ups, två B ups. Det är B. Är de ute på site redan? Nej, de hoppar nu. Bomb ligger. Bara stanna. Skåpa. Jag börjar låda, vänta. Nej, förbi. Nu öppna håll nu bara. Throwing smoke. Men ni är bara ute på spektra då. Vad är det väl av på nu? Jävlar. Jaha, thanks, Kiwi. Alltså, det är inte bra. Behöver du dopp eller röna som? Ja, jo, tack. Jag vet inte vad fan vi gör bara, så jag spelar bajs. Har du mitt namn eller vad? Ja, jag hjälper honom att flotta dem. Oh, jävlar. Ja, alltså, fuck! Ingen natt. Vad är det? Jag kunde så se att det är så jävla, what the fuck? Det stammar väl mitten med AWP? Vi hade han. Åka kanske. Av en window. In ut. Lappen så missar jag hoppet, alltså hården. Det är lugnt. Det kan vara lite för stora magen. Ja, men jag har en fråga. Kan jag gå och pika någon Conny? Jag vill lägga one-way smoke Conny och pika med AWP. Ja, men det är nog den sämsta one-way smoken jag sett. Alltså det är lättare att döda dig med smoken än utan. Jag går lite högre upp och ser. De har smakat på honom. Jag pushar igen. Jag pushar mitt. Mitt är kärl. Pallas och stå, pallas. Jag är med dig, med dig. Flytta på dig! Jag skriker flytta på dig.
William dör, fan var tyst. Jeremy dör, fan tur att du flyttar på det. Har det hänt någonting? Du är helt tyst. Nej, nej. De kommer in. Det händer ju inte så mycket på vi alltså. Nej, det är fan så. Det var fan tur att de har smakat short och top mid. Jag har lite gap i smoken. Rasha mid. Nej, minus 80 blir det. Men jag har ruttat bra. Jag släpper. Eller jag går in. Eller, är de ute på B? Nej. Nu. Och vad är tajmingen? Det var mitt fel, jag pushade helt under. Nej, det är riktigt bra. Jag swappade allt och gjorde rätt. Om du hade pushat så hade vi kan ha åkt på B-rushen. Han har sån tajmingen på det här. Precis när du spoken, då flyger han ut. Sen kommer en nade efter den. Det är bra, men om du pushar, säg att du pushar så vi är rädda på att du dör. För det var... För kolla, om du inte hade pushat där så hade vi aldrig vet att det var B. Så det var bra push. Ja, det är positivt. Tänkt. Inget det är ingenting i ramp. Ingenting topp mitt heller. Kan vara UG. Jag kollar UG från corner. Throwing fire. Det är ingenting. Jag målar backar. Throwing fire. En B. Nej. Bomb. Grenade. Håll mig, bra. Det är lugnt, bra. Throwing smoke. Nice. Lol, nej jag såg först att vara flawless under. Vad är det? Ska jag pika på mig igen eller? Nej, är det, har jag tagit för mycket tram eller hör jag musik? Jag har också musik. Det är någon som är live band i bakgrunden. Vad var det du sa där? Om jag har tagit för mycket tram eller om jag har musik? Nu blir jag tänkt. Jag tog en random med smoken. Är det fem eller? Jag är så snygg. Lägg av ett på kommer nu när jag vill. Jag kan inte. Är musiken borta nu eller? Ja. Mår du lurarna eller högtalare? Högtalare. Lägsta volymen typ. Han var blösa liksom klockan kvar till fotboll. Är det du själv eller? Ja, nej. Ah, okay. Det var liksom kanske tre snäpp på högtalarna. Det är en som stor jävla basboss. Grabbar, jag måste dra efter sista rundan. Så jag vi lägger en paus så jag hinner göra. Ska du lösa med avgifterna? Du kan lösa om du vill. Jag känner inte att detta är min match. Nej, jag fick en konne som är vallåning. Alltså jag som tur bara. Du vet, de la insatsmål från CT. Jag lägger den och skjuter jag. När? En är rampa av också. Nej, jag släpper mitt. Falla stöd, en till falla stöd. Ta paus nu, tagga. Han är låg, minus 60. Jag tror jag hjälpte dig. Ja, du räddar mitt liv. Jag missade mitt skott och han hade pushat mig annars. Skulle du ta paus eller? Vem är det som inte har pausat? Vi har pausat. Alltså jag svär, jag vet inte vad det är med mig. Jag har också tagit, jag vet inte vad det är med mig. Alltså jag kan inte säga det idag. Jag vet inte om jag är min färgblind att göra, men... Jag pickar window. Ey, jag kommer lägga en... Eller är det friendly fire på den här matchen, eller? Ja. Nej. Okej, för jag tänkte ifall någon skulle pusha UG. Jag tänkte ifall någon lägger en insta-smoke, eller insta-smoke, så kan någon lägga molly så det blir one way smoke för mig, typ. Annars gör jag bara själv. Ja, men tänk på ditt hindamage. Jag vet inte, vad fan, det är deras problem. Men ifall Arpander springer före mig så kan jag bara lägga mollen efter han är ute, fattar du? Om han skulle pusha UG, fast jag har ju inte den där runden med tanke på att han har toppat dåligt sån. Ska jag öppna eller ska jag måla? Ja, vad fan, bara öppna vänner så gör jag det. Och jag vet inte om det kommer en molly.
Är Benne här? Vad skulle Anders göra? Det är min avgift, jag har fan träffat den här matchen alltså. Jag har lagt någon nästa skott. Let's go! Throwing flashback. Smoke! It's century. Han börjar sitta, jag behöver veta. Men va? Jag blev wallbangad alltså, va? Throwing smoke! Var det många middelben? Ja, hela jävla högen alltså. Under window, under con. En i con, en korta, en under window. Nej, alla mitt Benne. En in the kitchen, window. Kom ut i korta. En är korta, minus 60. Den är default. Bakom flera. Flying flashbang. En var default också, kan ha rört sig mot vän eller någonting. Close. Nice mannen. You're good mannen. Jo, det sista rundan. Ligger typ pelare. Det sista rundan mannen. Jag vände ju det här grävan 9-6. Men Lapplander, han sitter med sin vet du, analoga klocka och sitter och kollar på sekundvisaren. Han var chansad den jäveln. Jag kan göra så här, spring mot B. Jag kommer smoka window, så kommer de släppa. Jag var baiter. Ja men nej, chilla. De kommer släppa korta för att kunna hålla mitten när jag smokar window. Gå mot B. Ja, så. Ni kan springa ända bort till UG. Men jag orkar inte vara tyst. Smoke! För att smoka det. De är dubbel flashback. Jag håller för en UG. Flashback! Throwing a flashback! Jag skiter i UG. Ska vi köra eller vänta? Vi så fort vi får kontakt med dem så går vi in. Kör! Kör! Jag är inte en är kvart som är uppe. Jag får backa så är det ute. Backa på. Skit i kniv. Nej, göm dig. Men jag skiter i mannen, kniv hade varit perfekt där. Vi hade fått riktig reaktionemi. Någon lampflasha. Lyssna. Alla bara spelar långsamt. En lampflasha ut med som pushar jag. Antingen så vinner jag rundan eller fuckar jag den, okej? Ge mig flasha. Här. Men då vill jag gå upp. Se till när du har flasha. Jag säger. 1, 2, 3, flash. Han hoppar i djungeln. Stairs, död. Jag plantar dött. Plantar default. Det är clear. En är sätta, han är ett hoppa. Jag måste överleva. Minus 70, hämta min auto. Snyggt. Det finns AK där. Det kommer nu ryggas. Nej, han sätta. Men jag är skit. Kniv han, man. Vad fan hände? Jag brydde mig inte alls. Jag stod där. Droppa Ville. Åh, ska. Vart är han då? Vart är sjukt? Här är jag. Jag tänkte att jag ska kolla om det är någon knivar. Och sen sitter han bara vända så jag bara nej. Nej, de skulle bli... Han var kon också. Ja.
skjuter detta, skjuter detta. Flashback. Helvete. There's log. Minus 57 kort, han går mot toppen, han går mot toppen. Han gick. Exakt. En minus 60. Jag kan ha riktigt med föräldrar så jag såg jag skrek. Vad fan gör ni ens kvar där? Fucking horung alltså. Vi sa roligt för dig! Jag är helt loss i dag. Nej, jag bara droppar så här bort. Hej. Vad då? Alltså han skulle fejka av följd. Nej, jag måste... Han får ju av bomben hemma. Han backade. Ja, de har... Vad är det? Fan, det gör ju en bra fan. Alltså, han bara springer till prefer. Är ni redo för att knyta sig där bara? Ja, jävlar, jag går pallas. Vänta lite med lampflash. Vi kör en lampflash på A. Vi lägger ut emot också, sen så när vi lämpar oss på vi både ut stopp och pallas. Nu är vi kattade inte någonting, vi har lampflash. Ja, smoker. Lägg en lampflash, så på att jag hinner till pallas så jag kan gå ut samtidigt. Jag kommer lägga en flash samtidigt och lägger din lampflash. Mm. Okej, okay. Vänta en push till pallas. Han är taggad 26. Stavs. Är han under eller? Fan asså, han kan vara under. Sätt den. Ticket. Nej. Nice. Att andas. Nej, 84! Alltså. Bra försök. Vad som händer, grabbar, vi måste få ner bomben. Ja, jag försökte få ner bomben, men ingen. Det hade funkat om jag bara kunde få min grabb också. Men det alltså egentligen, eller den funkar, men jag vet inte. Det är en snabb bär, kanske. Kör B. Köp en smoke, jag kommer flasha. Det är ingen smoke. Jag har lite smoke, mannen. Om vi springer snabbt, då minnar jag inte. Jag måste kasta den på Molly om det kommer. Den missar jag helt. Det är så. Jag vet, men fan det är nyckel, vi kan inte göra någonting ändå. Låt dig inte. Så vi testar samma grej som vi gjorde förra rundan, eller förra snarare. Team A eller? Ska jag men han hade bara tur att han fick. Han det är ingen del att gå. Men jag råkar köpa Kalli. Det kan ändå att någon pushar upp palasen. Det är taktiken nu, jag fattar inte. Jag lägger en flash i palas samtidigt som han lägger en lampflash och pushar samtidigt. Se till när, jag kan också flasha från honom. Nej då. Ja. Eller flasha på 30. Då. Du måste köra. Flasha där på 30. Flashback! Throwing a flashback! Bra flash away. Nice. Flash! Vi smoke. Åh!
Niklas. Vad hände? Varför var han där? Jag gick på plant, det var den där. Jag fuckade ur helt alltså. Den ska funka, men alltså jag sa, är det våra smokes eller deras? Det är... För det var skit, det var typ 5 smokes på rad. Ja, på sajten, det måste vara deras, men... Nej, ska vi försöka ta mitt på svåra stället då? Vi måste knocka window. Ja, vi lägger mitt. Jag satt på hans window och sen så går vi in. I'm throwing smoke! Jag har kastat. Ja, vänta. Ja. Nytt. Svårt att du satt. Men okej, okay, så är det två korta. Alltså du får han 3 pers. Jag vet inte. Fucking tur. Sannolikt alltså. Sannolik lyftas sönder den här. Den är korta. Starta och baita båda två. Ja, sen missar jag också första skottet. Ja. Okej, okay, så gör vi. Ska vi köra ormen? Kör ormen. Alla springer i UG. Jag flashar mitten. Ja, vi söker oss. Nej, det är inte. Nej, det gör inte. Och sen när de pekar från korta så pekar jag från mitt. För jag ska... Alla, spring UG. Vem är jag, eller va? Det blir inga bryga. Jag har gått med bomben. Det kan ju feta. Korta är låg. Korta är låg. Det är svär jag träffar. Vad gör vi? A eller B? Kan jag gå kitchen om vi tar oss en bit? Ja, ja men chilla. Vänta, vart är ni? Ej, orange, kan du ta den mot triple på A? Ja, jag ska försöka. Nej, han är CT och kitchen, CT och kitchen. En AWP CT, en AWP kitchen tror jag. Ja. Kort också. Ser ni inget kort då? Men jag måste, vi måste, vad så gör vi? En är triple eller CT. Vänta, hej, kan du ta min flash och flasha till mig? Benjamin har ju smoke. Nej, asså, kolla mig. Men det här är ju fucking ren bullshit, asså detta är ju fucking... Jag som hade alla fan som hade snäll bästa flash, det bara blev fucking poppat. Driva ut eller någonting och spela segt. Ja men problemet är vi kan inte... Det var själva fan låg i tanke, hallå. Vi alltså, vi ut som vi har hönt för det ser ut att man är en och en. Men vem sa att vi skulle springa ut? Ja, men han sa att vi spelar på pick så det är en gång att gå för själv. Står de mot eller? En under stairs. Han håller av på default. B spelar döda. Backa. Se om ni kan få ner bollen mot B. Jag tror B är clear alltså. Var det så Connor va? Jag såg bara en. Men det jag tror det var två. Vill du sätta på disken? Såhär, kan det vara någon uppe i UG? Ingen aning. Ja, ni gick inte. Smoka i kvitsen, det gick bra. De är borta som inte kollar där. Planta bara default. Vi fönster, vi fönster igen. En till kitchen, men inte varför. Det är kitchen! Vad kollar du? Han håller kitchen idag. Vänta. Jag klarar sig direkt. Snyggt. Akta djungel. Jag vill säga short. Jag har apartments. Oh! Borta igen! Han är ute så. Kör du fullgrönt inventory? Ja. Eller jag har väl typ... Eller jag hade det förut men jag såg på nästan. Så tack där var jag kvar. Okej, men så vi bara spela om pick sen vi hur det går. Men på mitten där spelar de jävligt aggressivt så liksom. Problemet är de som är AWP, det är de vi måste få bort sen vi vinner. Ja, och Sicario. Sannolikt menar jag. Sicario, det är fan du bara. Flashback. Oh, yeah.
Ja, han hoppar ut ur en konna av upp i jävla horungen. En short. Nej, jag ska stairs pusha ut. Han hinner ju reagera på den horungen alltså. Nej, men akta stairs också. Vem har bort? Försök save honom. Förvånade, han har inte skjutit. Ska vi försöka dra lite OT eller ska vi... Alltså, ja. Mer eller mindre, det är mest... Var pikar de av? Ja, jag är lite överallt. Come on, let's go! Pikar de kolla av uppe? Ja, eller window. Jag smakar window. Jag smokar window och hoppar ner UG. Jag ska flasha ut benen min. Han är kolla. Där. En till. Så grabbar, ska vi backa och skita i mid eller? Ja, han är short. Nej, han är längre bort. Vad vill vi göra? Han är framme korta. Jag har vänster sida under. Han är höger sida korta. Jag smoka kan. Är det mer här? Nej. Jag måste se vad du. Alltså, jag släpper den här. Backa, backa, Wille, ta bort. Inga på offside. Offside död. Nej, det var en sist. Nej, det var en sist. Jag tyckte det var A. Jag tänkte precis den sista CT:n. Jag tyckte jag hörde. Hur mycket taggade den grabben då? 98. Yeah. Kul. Nej, vi, alltså jag vet inte. Är mitten på det bästa val eller? Let's go! Du är bäst för mitt. Ja, jag går med lappen igen. Han står på bänk. Grenade! Förlåt. Han har en kom. Han är uppe på short. Jag håller korta, en window av. Kan vi dubbelnada mid kanske? Throwing fire! Går upp en sådär. Fucking hell, jag orkar inte. Fan, all the thing! Fem. Brastet. Ska vi bara pusha B kanske? Ja. Eller contact B då? Ja. Eller så testar vi mid och fucking dubbelnadar window. Ja, jag är inte ens en nöjd, jag var mollo. Ja, skit i så. Ska vi gå B då, contact? Ja. Nej, men här. Jag har smoke och sånt. För det är min avgift, jag har ju flygat de andra gångerna. Jag vet inte om jag vågar köra den eller så. Okej. Okay. Akta som inte på 20. Håll rygg.
Jag vet. Jag såg en kitchen. Jo. Det var så.